är så jävla nära att få till... Det är typ 200 roster XP från att få... Det är väl 60 roster XP. Jävlar ja. Du får en till Firefrost slott. Det är ju nice. Ja, no, det är fan big. Tog fan en tier 1 sorcerer än vän precis. Kändes gött. Mer än halva hoppet kvar, ska se. Olika ställen som man ska inte göra någonting på vägen eller någonting liksom. Oh my god! Är det en NV2? Det är en NV2! Nice. Ursäkta. Det var intens. NV3, NV3.